Jeff Jacobs, träningsmatch nu på lördag mot Brynäs. Hur går dina tankar? Jag tycker det ska bli grymt kul att sätta igång och spela lite matcher. Vi har haft några bra träningsveckor här, men äntligen match. Vad har ni fokuserat extra mycket på den här veckan? Nej, men vi är egentligen inget speciellt så, utan vi fortsätter bygga spelet i stort. Och det är att vi har med olika moment varje dag i vårt grundspel. Så det är ingenting som har varit fokus den här veckan, utan det är samma fokus som har varit under hela försäsongen hittills. De här veckorna vi bara har på att vi varvar de olika spelmomenten och försöker sätta dem så tydligt och bra som det bara går. Och vad för spelmoment har ni tränat på idag? Idag blir det special teams, vi ska gå in lite på det. Väcka lite tankar där kring PK framförallt, så att vi börjar sätta en grund hur vi vill jobba där. Så vi har haft lite möten och sen ska vi köra lite sånt på isen idag så att vi har det med. Sen kommer det att byggas på, men det är en bra grund. Fjolåret så var AIK ett mittenlag både i boxplay och powerplay. Jag antar att ni har gått igenom föregående säsong. Vad var det som inte riktigt stämde då? Nej, men jag tycker det är inget specifikt som inte... Jag tycker att det är helt okej. PK:t i alla fall som jag tittar mest på. Jag tycker det var helt okej förra året. Jag tror att vi kan göra det bättre, men jag har inte sett något jättespecifikt som kan vara. Utan jag vill göra det på mitt sätt och jag tror att vi kan höja den procenten någon grad, absolut. Och vad är ditt sätt? Nej, men det är att vara tydlig i planen och att vi är tydliga hur vi scoutar och hur vi gör upp planen inför varje match. Dels med våran grundplan plus scouting av motståndare och hur de spelar. Och att vi har en diskussion ihop med både spelare och vi ledare. Att vi sätter en plan inför varje match så att den ska kunna vara gynnsam. Du pratar om att ni har olika fokus på träningar. Finns det något specifikt fokus på matchen mot Brynäs? Vad ni vill förbättra eller vad ni vill fokusera på helt enkelt? Nej, det vi har pratat om det blir att det blir en första match och vi vill se överlag hur både spelet reagerar och även spelarna individuellt hur de ser ut. Så det är väl det som är den stora grejen. Spelar det någon roll att det är ett SHL-lag vi möter? Att det kan vara tankar att det kan vara ett eventuellt motstånd i ett kval senare i vår? Nej, vi har inte tänkt någonting sånt. Utan det är grymt kul och inspirerande att möta ett SHL-lag. Och det är mest så vi ser det. Kan man se det som någon slags värdemätare också? Ja. Eller är det för tidigt på säsongen? Ja, men alltså någonstans ser du ju lite i alla fall vart vi ligger. Kanske inte en värdemätare hur det kommer att se ut i april, utan mer en värdemätare av hur vi ser ut just nu och vad vi kanske ska jobba ännu extra på. Så det blir en värdemätare just nu, men inte hur vi kommer att se ut i april. Ni har varit igång här ett tag. Finns det någon spelare som supporten kanske ska hålla ett extra öga på, enligt dig? Nej, men jag tycker att det finns många. Jag kommer inte ta ut någon spelare, utan alla ser grymt inspirerade ut för den här säsongen. Och det har varit bra fart och bra tryck på alla träningar, så jag tycker allihopa ser grymt taggade ut. Finns det någon eller några spelare som är lite tveksamma till lördagens match? Ja, Gary Nunn och Ekar spelar inte. Det är det vi vet. All right, då får jag önska er stort lycka till på lördag. Tack så mycket.